Sverige producerar cirka 8 miljoner ton asfalt årligen. Asfaltsproduktionen påverkar klimatet negativt och därför har vi på Skanska tagit fram en egen asfalt, grön asfalt BioZero med netto nollutsläpp. Vad jag vet så är Skanska först i världen med den här typen av asfalt. Den här BioZero-asfalten är också viktig i vår egen resa mot klimatneutralitet. Skanska har som mål att bli helt klimatneutrala år 2045 och då är BioZero-asfalt en pusselbit i den resan. BioZero-asfalt har en hög andel återvunnen asfalt. Våra asfaltsverk drivs av fossilfria bränslen och vi har bytt ut en del av det fossila bindemedlet, alltså bitumen, mot ett fossilfritt alternativ. BioZero-asfalt uppfyller samma krav som vår vanliga asfalt. Hittills har vi anlagt vår BioZero-asfalt i Skellefteå, Ludvika, Sundsvall, Södertälje och först i Stockholm så är det en gång- och cykelbana i Örbyleden i södra Stockholm. Stockholms stad har ambitiösa klimatmål. Så det Skanska har gjort det är att vi har visat att vi kan vara en strategisk partner till Stockholms stad och visa vilka möjligheter det finns, bland annat genom att använda BioZero-asfalt. Vi har till och med överträffat projektets klimatmål. För att nå målet att bli helt klimatneutrala år 2045 så krävs nya lösningar. Därför vill vi utveckla våra produkter mot klimatneutralitet utan att vi tummar på kvaliteten. Med BioZero så visar vi att vi menar allvar.